Jag har ju sagt till alla att de inte ska röra en julkalender. Oh ja, vad är klockan nu? 8:00. Okej, det är dags. Det är okej att börja nu. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Fast jag tror jag går och lägger mig lite till.